Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Idag ska vi testa vår starka snus som vi tittade på i förra videon. Så du har stannat kvar, antar jag. Och har du inte stannat kvar och inte förstår vad man pratar om, så gjorde vi en video där vi fick de här från en polack. Och nu ska vi äntligen testa dem. De här. Sjukt stark polsk snus. Ja, det är, på rysk tror jag. Rysk, okej. Okay. Ja. Den var från, de är tillverkade i Warszawa. Mm. Okej. Okay. Så de är polska nu för tiden. Åh, oh, fan. Vi kan dö faktiskt i den här videon. Ja. Då har vi det på video i alla fall. Det är smart. Det är kul. Ja. Och min kropp har redan börjat producera massa gaser för att den gör sig redo och bara skicka ut allt det här jävla strånga. Det är också. Ja, jag har också lite gaser. Ja, fan. Första vi ska testa är Ice Cool Spearmint Strong Feather. Yeah! Hur säger man då? Feders? Jag säger nog Feders. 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 Det är ju ryskt. Det är ju ryskt snus, men de tillverkar det i Warszawa för att det är inom EU. Därför får de sälja det i EU säkert. Men det är ju ryskt. Mm. Okej. Okay. Nu öppnar jag. Vi säger det. Nu öppnar jag. Patrik har säkert rätt. Feather Ice Cool. Den har alltså... Frågan är om den har 3 av 8. Nej, den har 5 av 8. 5 av 8. Ja, 5 av 8. Är du säker på det? Ja, för det står nummer 5 där. Jo, men alltså, vadå? Mm, den här är full. Blutte. Och den är nummer 8. Den var ingen 8 på den. Den här är 8. Där. Full. Ah, full. Men det är andra färger på den stjärnan. Nej, skitsamma. Nu kör vi! Feather, Ice Cool, Mega Strong Shit, ja, and stuff. Bättre piller än senast skulle jag säga direkt. Alltså, och att de har särat på sig, de sitter inte ihop och de är vita, fina. Det här är alltså tobaksfritt, skulle jag tillägga. Ja, men inte nikotinfritt. Nej, garanterat inte. Nej, garanterat inte. Små söta prillor, 10 gram tror jag att det är. Bränner direkt. Ja, 10 gram. Luktar mycket mint. Mm. Och det är 0,5 gram i en prilla alltså. Mm. 0,5? Mm. Alltså 0,5 vikt. Okej, okay, och jag vet inte ens vad hade... om det hade varit något annat. Det där är din. 0,5. Vad? Av det? Jag vet inte ens vad du menade. 0,5. Nej, 0,6. Jag har, varje gång jag hör 0,5 blir jag så där rädd. Jag hatar ordet 0,5. Jättekonstigt. Den har en bubbla. Vad har du 0,5? Okay. Den har en bubbla på sig här. Ja, men det gör ingenting. Spontant. För att titta på god smak. Ja. God smak. Var det spearmint, va? Bränner som fan. Det är snygg design. Ja, det är det. Alltså, de var mycket snyggare än förut. Ja, de är typ glansiga, fast också matta. Ja. Det tyckte jag var. Det känns premium. Ja. Alltså, det gör det ju. Och det locket kan man göra så här på. Det är också häftigt. Ligger, alltså, det ligger. Ja, ah, det ja, man får inte trycka. Man får inte skratta så mycket. Det är så ja. Ja, nej, men jag trycker så, då bränner det. Okej, men nu går vi vidare. Nästa snus. Mm. Va? Redan? Ja, men fan, hur långt vill du säga? Nej, men jag tror du ska prata lite om det. Ja, vi kan prata om det. Men prata på. Jag tycker att prillan är så här lite. Klar, nu nästa snus. Jag är för svettig alltså. Jag menar att det är en så liten prilla. Det känns, jag trodde du skulle vara mer irriterad, men det känns ganska mysigt. Mm. Som en så här schysst liten chillprilla. Och sen så är den inte än så länge. Sitter du också gasen nu? Måste ha fan, det kommer, alltså. Tänder med tändstickar i den. Jag ska öppna dörren eller? Men, och god och fräsch. Men mycket snyggare design. Mycket snyggare design. Och jag tycker inte att, alltså, tidigare när vi har provat så här konstiga produkter som vi har fått skickade till oss från andra länder, så tycker jag att det alltid har känts lite B. Mm. Men det här tycker jag inte känns B. Nej. Det här tycker jag känns som en schysst prilla som absolut är i klass med de andra All White produkterna. Ja, men lyft och ja, definitivt. Ja, absolut. En bra verkligen. Prilla. Mm. Alltså, ja, den är och det är fina påsar. Mm. Helt vita, inga sjukdomsfläckar, perfekt klippta. Men, om man ska säga en nackdel som jag såg precis. Nu har vi tagit 1, 2, 3, 4 snus. Den är ganska tom. Ja, det är 20 prillor. Det är 20 prillor. Okej. 10 gram. Ja, okay. Så det är ganska lite i den då. Ja. Vill du prova någon av de här snusen? Kommentera vilken smak du vill testa så är du med i utlottningen. Vi kommer lotta ut 20 doser till random personer som kommenterar. Så postar vi det hem till dig. Ice Cool Banana Hard. Ooh. Banana Hard? Den här. That's weird. Ja. Varför inte bara banana? Den är hard banana. Nej, men jag menar det. Yeah! Men kommer den här smaka som Swedish Match Small Batch? Nej, nej. Helt annorlunda. 100% helt annorlunda. Huh. För den var konstig. Den smakade choklad och allt möjligt. Okay. Ja, den var den här var dock lite fulare tycker jag, med en sån här dödskalle hjälm gubbe. En död viking är det typ. Ja, det var ju styrkan i stjärnorna i hjälmen. Ja, och på, där uppe på... Men jag tycker eftersom att de har liksom overlayat den in i det gröna, så tycker jag ändå att det är ganska cleant. Att det inte är så här, det är ändå inte så superfokus på den. Nej. Visst, den är stor och syns, men det är inte så här mitten och en skrikig färg, utan den är liksom lite diskret. Den är inte skrikig färg, den här gula. Nej, men alltså om du jämför med, alltså, den är gul och grön. Ja. Alltså den skulle kunna vara röd, då hade den liksom poppat skitmycket.
Okej. Okay. Det är större prillor. Oh my god, det luktar banana skins. Gör det? Ja, jag känner hela vägen hit. Ja, jävlar, och lite konstigt också. Ja. Ja. Den bränner direkt den här. Alltså, den är platt. Mm. Alltså, den är inte så välfylld. Nej, de är lite mindre de här. Jävlar vad den var stark, ja. Är det så? Ja. Ah. Juicy banana punch. Juicy, det här är inte juicy. Det här är den där dödsbanan. Dödsbanan. Det var doppat 65 miljoner. Det var doppat 65 banan. 65 milligram. Den är alltså 25 milligram starkare än Siberia. Ja. Nej, men jag kan inte ens ta den. Jo, ta en nu! Sluta! Jag måste läsa lite här bara. Ta två! Ta en, det är tiden! Två är du med. Ja, den här är torr också. Mm. Att den är snustorr. Ja, den här är fucking... Åh, jag har ångest. Kör nu! Ångest! 65 milligram in i fläsket. Men alltså, den har inte så mycket burn tycker jag. Jo. Men det kommer. Ja, men alltså, för jag tycker mint burn är mer. Ja, mint har liksom egen burn i sig. Fan. Men här bränner ändå, trots att det är bara banan. Kroppen är liksom under attack, känner man. Kroppen är såhär, brace yourselves! Gather the armies! Alltså, det är verkligen hemskt starkt snus. Alltså, det är en ganska schysst banangodis. Det smakar banangodis. Jag gillar smaken, alltså faktiskt. Men jag tycker att det är konstigt ändå. Ja, det är det. Men det är ändå, man känner ju att det är banan. Ja. Sen är, lyckas med det. Sen är det någon så här lacknafta... Ja, men det är gift-tendens. Det är milligrammen. Ja, det är nu tar den här lite över min mun, känner jag. Mitt ansikte. Ja, huvudet och benen som börjar liksom domna av. Det är så svårt att recensera så här starka produkter, för man blir så jävla sänkt. Ja. Alltså, man blir helt bränd. Alltså. Ska vi fortsätta snabbt med nästa? Ja, vi tar nästa direkt. Vi kör den Ice Cool Energy Hard. Men kul. Ja, kul. Ja, bra. Det var alltså för att vara banan. Alltså, banan. Ja, bra jobbat med bananen. Verkligen. Ja. Verkligen. Alltså. Oj, den här var svår att öppna. Oj! Det är de där, ja. De där var ju starka som as. Helvete! Är det också 65, eller? Han börjar sluddra. Alltså, den luktar 65. Super energy for those who love stronger. 65 milligram nikotin. Nej, och det här är alltså energidryckslukt. Ja, vad smak. Och det är inte Celsius. Men de ligger ju fint. Alltså, de sitter inte ihop. Nej. För jag tror förut så brukade det vara lite att man lyfter en klippiga så att det stycken. Men, alltså stor grej. De här är ju bruna. White snus. Mm. Alltså, wow. Alltså, det är sjukt. Bara... Jag kan inte ta en djup sniff, Jansson. Du är vår proffsniffare. Men de är bruna. Så det är väl rosa. Rosa-bruna. Ja. Men konstigt. Nej, vi tror det känns. De är plåsterbruna. Ja, det är de. Alltså, blodplåsterbruna på sommaren. Det är liksom armfärgat. Jag tog ut min snus en halv minut sen. Jag påminner ju om Lab 13, som är en av mina favoriter, som numera är Wire, i smaken. Det är har du kollat? Nej, men jag känner mig sjuk av den. Så vill du ha en asmaxad snus med energidrycksmak, då är det här snusen för dig. Den är torr, den håller förmodligen tills fan avlöser. Och du kommer garanterat få en Nico Kick som heter duga. Kan folk köpa sådana här nu? Nej. Kommer folk kunna köpa sådana här i Sverige? Ja. Är det lagligt att snusa 65 milligram? De ska öppna en butik. Det är allt jag vet. Online alltså. Okej, vad ni än gör. Köp den här. Den var stark. Det värsta är, jag undrar om det kommer trappas upp. Om det här blir populärt, då kommer Siberia vara så här. Vi måste steppa upp. Så kommer de släppa den. Så kommer det till slut kommer det ligga 200 milligram. Tar man en sekund bara... Dör man typ. Men också... Jag kan inte ha den här inne längre. Den här har också sån här lite töntig gubbe på. Men den var ju ganska bra smaken då. Om man gillar den här energismaken. Ja. Alltså tänk om det är så här. De har de här dödskallarna. Alltså jag är lite inne i... Tatueringar. Var är dina tatueringar? Ja, du har ju jag håller på att utforska lite. Och det, Står du tatueringar? Jag kan ganska mycket om tatueringar. Jo, men det som är... Det här är ju en... Det ser ut som en klassisk, alltså vikinga dödskalle tatuering. De vill ta in sig på Norden, för att därför sätter de coola vikingar och dödskallar. Ja. Så, även till nästa. Fan, han har läst på. Okej, får vi ta ut den här nu? Eller? Ja. Det är hemskt. Ja. Nu tar vi den nästa. God smak, bra prilla. Alldeles för stark för oss, men helvete vad vi tar bra drag det i den. Nu är den till 8. Kan vi inte bara vila? Nej, du är högt tempo här. Ice Cool, den här har inte den här dödskalle grejen. Jag tycker det är bättre. Du tycker det är bättre. Jag tycker det är bättre. Jag som är lite mer en tatueringskille, jag är... Men Ice Cool, vänta du, det här är lite konstigt. Den här Ice Cool Mint Extra Strong. Och den här är också Ice Cool.
Jag tänker om det är så här, tänker om det är ett gamla design. Alltså den var så jävla stark. Ja, det sticker ögonen när det luktar. Okej, okay. Jag har huvudvärk. Oj, oj, oj. Hade... Oh my god. Erik Gadd. Erik Gadd är här. Välkommen. Nu ska jag säga någonting bra. Feders, deras förra snussorter, de smakade så jävla mycket lacknaft och bensin. Det har de fått bort från de här då. Ja. Det här är bättre kvalitet. Ja, det är mycket bättre kvalitet. Är det fint? Är det fisigt? Nej, men in med den. Jag vill inte sitta själv här och snusa den här. Woho! Jag vet! Alltså, my in med god! Jag sprider på tungan. God! När har vi... Nej, alltså, jag, det tar emot att stoppa in den. Kör nu bara. Ja. That's some cheese. Men god smak. Ja. Alltså, god smak. Överraskande bra prillor. Men stört. Fan, vad det svider. Mm. Alltså jag känner hjärtat, det är inget bra det här. Åh, vad är det puls? Alltså jävlar vad det svider. Ja, de är riktigt... Nej, men det tycker inte jag. Men jag tror det för att jag har kört massa loop, de är också lite burniga. Och sen det var ett tag sedan som jag snusade på vänster sida. 102 har jag i puls, det brukar jag inte ha. Nej. Inte 64. Ja, den bara gudum. Ja. Gudum. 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 Alltså gudum. Oh my god. Alltså, nej, den var för stark. Oh, är det god? Hey! Den är sjukt stark. Men man kan, alltså, man kan inte snusa den här till vardags. Nej. Om man inte är liksom ultraman. Om man inte är den vikinge... Så här ser det ut. Så här kommer det se ut om du snusar den här. Det är snarare innan näsan av kroppen. Kommer det se ut så här. Kan vi byta eller? Alltså, det känns att du bränner i halsen. Ja, men det bränner överallt. Svalde du? Ja, jag svalde dem. Ska inte göra det? Inte, tugga mig. Det skulle du inte heller säga. Okej, okay. Nu är jag klar med det här. Ja, jag med. Bra prilla. Änta en myt med tugga min. Att det typ stannar i magen i 8 år. Tuggen åker ut som allt annat bajs. Ja, det är klart. Allt annat bajs. Äter du bajs eller? Ja. Är det också fel? Jag tycker den här luktar och smakar, eller jag får lukta exakt likadant som den förra. Det här är ju citrus. Visst är det? Munnen har domnat av nu. Ta den här nu. Det är som mina ögon är lite röda. Ta den här nu. Här, nu är nästa, den här. Nu är det den. Men vi måste ju känna någon skillnad. Ja, men gör inte det. De har satt ihop lite tyvärr. Ja, ta alla, du får ta alla. Ta den här nu. Men jag kan det inte står mer. Här, the using of nicopacks. Place the nicopack under your upper lip. The effect of nicotine feels like a slight tingling sensation. Slight tingling. Slight. Känns it feels like you get rullstols på den. Feels like you get run over by a car. The upper section is for in the in nu. Ja, ja. Patrik, jag har verkligen ont i huvudet. Jag har med, vad fan du får testa. Ta så, den där är den. Åh, alltså det är varmt i hela ansiktet. Hello darkness, my old friend. Det är lite snurrigt på riktigt nu. Ja. Okej. Okay. Ja, men den här tyckte jag... Den här varianten var ju med dödskallen och också Ice Cool. Och lika stark. Jag tycker den var väldigt samma sak. Bra. Kanske bara design sak. Då har vi gjort den. Den är klar nu. Det går inte att göra så här många i en video. Alltså, jag har minne för kort tid. Ja. Okej. Smakar det där? Nej, men jag i munnen bara producerar saker. Och jävlar vad snurrig jag är nu. Ja, jag med. Vi har en till. Det är citrus. Den här tycker jag ska bli kul att lukta. Blunda så blinkar. Vi får se om vi provar av det svider. Nu är det, alltså jag mår fan bra nu. Det svider. Bra nu. Ja, vi kör den sista. Sista, vad har vi fler kvar? En kvar har vi. Nej, vi har en. Nu är jag snurrig på riktigt. Oh, det här var ja, jag har varit snurrig på riktigt. Oh jävlar, kolla mycket gul. Boss det. Ja, det är boss på den här. Oh shit, jag är sjukt snurrig nu. Ja, men ta den här. Kolla mycket boss det. Kolla mycket boss det på den här. Nej, nej, nej. Det är en paj den här. Ja, den är paj. Jag kan inte köra den. Ta en ny sån. Är den? Mm. Oh, det är tur att vi har fler stockar av Feathers snus. Oh, man blir... Försöker man titta, det är som att man inte kan fokusera i blicken sen, ni vet. Ja, men om man blundar så blinkar det som ett disco. Jag fattar inte, hur ska någon kunna snusa det här till vardags? Hur ska de kunna sälja de här till någon jävla? Jag mår inte bra alls, alltså. Det brinner, alltså det svider ju halsen. Ja. Alltså, jag känner mig full. Mm. Så full har inte jag känt mig på ett år. Tänk om de har skickat något som är giftig.
Jag måste också, du vill ha dricka vatten. Här ställer man förstör hela dagen. Ja, en timme nu kommer vi sitta och vila. Jag har inte hjärtat också. Ja. Okej, okay, säga... okay, sista då bara. Sista snusen. Sen... Nej, jag pallar fan inte. Ja, men vi kör en, fan 10 sekunder bara. Ja. Är det någon som vill prova med snusen, kommentera den nedanför så får, kanske vi lottar ut några doser. Det ryser verkligen. Den här luktade... Det är citrus. Och jag gillar när man började ändå bara, banan är gott. Och nu är det så här, jag vill bara dö. Den här är citrus och gul. Och den här är svag, lite svagare. Ja, den här kommer vara så här mysig så som du tyckte första var. Den var vanlig som vanlig Siberia typ. Lite starkare. Den vanlig Siberia. Okej. Okay. Tja, nu kör vi den. Har du stått in den? Ja. Kom igen Erik, in med den. Ja, den smakar citrus. Gott. Mm, den var god. Mm. Det är en god smak. Det ser ut att man håller på att dör av de här. Okej. Okej. Okej, då kollar vi den här videon då. Klar, antar jag. Är den klar nu? Ja. Alltså det här får alla andra snus att framstå som barnsnus. Ja. Mm. Det här är liksom, det här är gift. Det här är liksom... Det är nu man fattar att nikotin är starkt. När man har så här mycket nikotin. Alltså det här är ju, det här alltså det här är ju man kan ge till en fiende liksom. Ja. Har en fiende, ge dem det här. Bjud dem på feders. Ja, och alltså om man tycker så att vitsnus är liksom töntigt, det här är inte det. Nej, det här är fan mord alltså. Det var det, den här videon. Tack för att ni kollade. Ja, exakt. Schysst som fan. Ha det bra internet. Finns det liksom, det borde ju finnas en maxgräns på hur många milligram nikotin man får i. Ja, alltså grejen är... Det här kan man ju fan på riktigt dö av. Ja. Speciellt när man stoppar in så här flera på raken. Nej, det borde ju stå. Det är nikotinbift. Ja. Men det är faktiskt dödskalle. Det är gröva varningstexter på baksidan. Mm. De borde vara ännu större. Och faktiskt, det borde vara så här omöjligt att öppna doserna. Ja, det borde vara låst på dem. Fingerprint lock. Okej. Okay. Yes, glöm inte att följa oss på Instagram nästa gång så vi testar någon vanligare snus. Ha det bra. Tja. Tja.